Jaha, nu är vi här och spelar golf igen. En vacker soldag i maj. Det är helt underbart. Tänk att jag får vara ute så här i markerna. Här kommer en av riksdagens häftiga golfare här. Anders kommer gå ner här. Väldigt avslappnad som ni ser. Han kommer nog att slå långt. Han räknar med att slå hole in one härifrån. Ja, du Anders, du är duktig. Hälsningar från Billy Jäger. Riksten i maj. Golf. Helt underbart. Välkommen du också att bli medlem i Hästsportens golfklubb. Vi har helt avstannning här. Till skogen, fåglarna, rävarna. Helt underbart. Nu ser ni då hålet här inne. Elfte hålet där. Det är ganska lugnt just nu. Det är skönt. Det är helt underbart. Det börjar blåsa lite grann, kanske hörs. Tack för mig, Birger Jäger ifrån Riksten. Huvudstadens golfklubb. Hej då.